Vad vill du? Vet du vad du vill? Eller gör du vad andra säger åt dig att göra? Gör du bara vad som förväntas av dig? Krav är en form av manipulering. I verkligheten finns inga krav eller mål. Krav och mål är i själva verket försök att manipulera och förändra verkligheten. Vi har de mål vi sätter upp, men hur väsentliga dessa är måste ifrågasättas. För att inte tala om hur mycket psykisk stress mål och krav sätter på individer. Om vi ska förbättra samhället och individers hälsa så behöver vi snarare ett mål där vi upphör med krav. När en individ eller elev dessutom inte får kunskap om detta förblir deras möjligheter begränsade. Människor fantiserar, men de tänker nästan aldrig. De får idéer och tankar genom information som når dem eller från erfarenheter. Att begränsa informationstillgängligheten eller bara förse manipulerande information är därmed en form av smädelse. Detta är en form av överkontroll som ämnar styra människor mot påhittade ideal, vilket leder till psykisk ohälsa. Samhället vill ha presterande maskiner, inte naturliga människor. Därmed är samhället sjukt, och även skolan som till stor del stöder denna smädelse. Jag själv tog mig ur det hela av en olyckshändelse, och genom att skrämma människor så de inte skulle ställa krav på mig. Jag tog mig inte ur det för att jag löste det intellektuellt eller för att någon lärde mig hur det är. När jag väl fann information som ledde mig till rätt typ av tänkande så skedde även detta av en slump och så vidare. Det är först de senaste 2-3 åren som jag känner att jag kan börja kalla mig själv frigjord. En av anledningarna till att människor inte vet vad de vill är för att de vill för mycket. Samt att deras vilja ändras så fort de stöter på något nytt som lockar. Precis som med identitet gäller det att bygga sin vilja och sitt personliga mål på en stark grund. Det kan inte vara baserat på vad andra vill, vad samhället vill eller vad din skiftande partiska natur vill. Det är visserligen sant att människors natur kan sägas vara programmerad, vad människor kallar genetiskt. Men denna programmering, som faktiskt inte är ärftlig, vill mer än bara en sak, ibland motsägelsefulla saker. Därför är den starkaste grunden att bygga sin vilja på samma som det inre vittnet, vår djupaste natur. Vad vill det inre vittnet? Det inre vittnet är nyfiken på det som händer, för den har ingen vilja som kommer i vägen och stör upplevelsen av ögonblicket. Att vara fri är att inte vilja, eller att vilja det som händer. Att ge upp skulle kunna gagna ett hälsosammare mål eller livsattityd som folk är i behov av, eller som skulle kunna vara till fördel för dem, men som de ännu inte är medvetna om. Att ge upp är egentligen något de flesta människor borde göra, eftersom de ändå inte vet vad de vill och strävar i en ohälsosam eller omöjlig riktning. Människor måste lära sig att de inte kan agera självständigt. När något görs är mycket av det olyckshändelser och omständigheter och rätt tillfällen. Människor måste lära sig att det inte är de själva som gör, ens när något görs. Människor är medium, inte orsakskällor. Det inre vittnet, eller vår djupaste existens, kan ibland kännas som en tomhet som väntar på att bli fylld. Det är av den anledningen som den söker sin identitet i allt möjligt utom sig själv. Men kan vi verkligen vara tomma? Kan något verkligen vara tomt? Vi vet att inte ens vakuum är tomt. Människor kan inte undvika att uppleva saker. Även tristess är en upplevelse och ett tillfälle för reflektion. Reflektion och minnen är inte tomhet. Tankar, känslor, hunger, inget är tomhet. Vad vi kallar tomhet är i själva verket en partisk vilja som är fokuserad på något som inte är tillgängligt just nu. En partisk vilja som kommer i vägen för det vi upplever, som ger oss en trång syn som förminskar livet. Med mindre vilja blir allt annat mer intressant och tillfredsställande. Överflödskänslan kommer inte från att nå eller åstadkomma mål, men från att glömma mål och ta in och intressera sig för allt det andra som ständigt sker. Men den programmerade eller genetiska partiskheten tjänar förstås en funktion. Och detta är att generera mer upplevelser så att saker händer.
Så vad vi vill beror på vilken aspekt av oss själva vi pratar om. Vår lägsta eller yttersta del, kroppen, vill upprätthållas genom dagliga fysiska behov och näring. Vår livsenergi vill förverkliga sig själv genom att släppa hämningar och vara naturlig. Vårt känsloliv vill att vi ska bli uppskattade och älskade och vill uppskatta och älska andra. Vårt mentala liv vill förstå och sprida förståelse. Vårt inre vittne eller djupaste existens vill bevittna och uppleva. Människor är redan väldigt fokuserade på och effektiva när det kommer till det här. Å andra sidan är människor väldigt kritiska mot det här, vilket märks genom samhällets försök att på psykisk väg kastrera människor. Alla vill känna att de bidrar med något, men partiskhet gör det svårt för människor att uppskatta alla. För att förstå och kunna vidarebefordra förståelse krävs rätt kunskap, vilket varit mestadels otillgängligt. Och den universella människan är den aspekt människor knappt ens är medvetna om, än mindre värderar. Så vi behöver arbeta med allt det här för att kunna lugna ner våra rädslor och viljor och annan psykisk stress. Kroppens fysiska behov är inte en prioritet för oss i Sverige. Men det bör nämnas att mycket av vår mat innehåller diverse gifter istället för den näring vi behöver. Oavsett vad vi tror att vi vill är det som ger riktig tillfredsställelse, hälsosam näring, frigörande självuttryck, ömsesidigt upprätthållande, rätt kunskap och upplevelse av det inre vittnet.